Sí. Og ég var einn að hólöftu mín lunch här, så det är perfekt start här liksom. Ja, jag har helt trasiga ben sen i tisdags jättehårt och torsdags jättehårt. Ja, men du körde mer än ett sätt det blev på. Ja, det var stenhårt. Det var ju spurter varje varv seaside. Ja, vänta upp med roliga. Då får du ju vila hela vägen ända fram till vulkanen och så får du ju vila. Det var ju tvungen att ta alla spurter också. Ja, ja. Man viker väl inte ner sig. Jag och Sebbe hade ingen koll på att det var spurt. Vi missade, vi tog noll poäng första varvet. Vi var ju tvungna att typ ta ett av två alla andra varv. Ja, ja. Men jag tror att vi blev typ ett av trea. Om man räknar poäng. Ni var tvungna. Ja. Oj, jag hade ingen batteri kvar i mina pedaler så jag kan dubbelrekorda, så jag gör så istället att jag laddar dem. Jag gör det. Skönt. Ja, jag får tillbaka mina från Garmin nu, eller? Men han kommer på posten i alla fall, så jag ska hämta dem sen. Fixa och serva dem. Tydligen. Härligt. Fick först mejl om att de inte hade några. Jag kan säkert vara nya. Ja, förmodligen. Jag fick mejl först om att så här. Ja, vi har inga ersättningspedaler och vi vet inte när det kommer in, så att vi håller uppdaterade. Och sen typ två dagar senare så bara, dina pedaler har kommit. Bara bra. Det är smukt. 140 pers i B, vad fan är det här? Jag kommer stänga min mic nu när jag drar igång fläkten här, så att jag fortfarande inte lös några bättre lurar här, för det kommer brusa för er annars. Okej. Jag hör er. Ja, men lycka till alla. Ja, men detsamma. En minut till A, 4 till B, 5 till E, start. Yes, lycka till. Jag följer alla. Och Roy Art kom in också. Alltså, det är ju många bra åkare med, så det är ju roligt. Det är starka fält varje gång. Ja. Det var ju som Kirchmeier var ju med senast. Ja. Han har ju inte kört på länge då, han med och bombade lite. Ja, får se. Knäna håller. De har gjort ont sen spurten med kramp och grej. Gott. Ja, jag börjar kika lite, jag hoppar emellan. Många SZ-åkare, ja. Många behov. Det kommer gå så snabbt för att det är 140. Ja. Fan vad jag hatar det när jag är över 100. Ja, det är 70. Blir det som A-tempo för... Koll, alla vill vara nära front, för ingen ser vad som... Ja. Men ska man vara med i spurten? Ja, nu är det ju uppför. Men ska man vara med i spurten vill man ju inte vara för långt ifrån täten eller när backen börjar. Nej, men det är bara det att den här torktumlan i front blir stor när det är 100 plus. Ja. För ingen vet om man är i front. Ja, det är sant. Jag drog live. Paul är med också, tror jag. Ja, skriv till honom och försök få in han. Se om jag hittar han. Nej, ja. Har min... Musik är igång. Det är som halvt nackspärr. Kroppen är sliten. Mm. Eller ont i nacken, inte nackspärr.
Årdalen Ljung. Ja, jag kan säga så här. De går i alla fall ut hela gänget med 6,5 i tät. Britos på första. Ja. Ja, då ligger det ungefär 52. 51, 52. Lugnar sig nog snart. De skickar Burritos redan i klungan. Och så då splittar de sig själva tyvärr. Ja. Ja. Hoppa till B-klungan. Bra fart. Hur blir det? Bara ligga och sitta med. Här också går ju alla burritos tidigt. Vet inte varför. De behöver man väl ha i backen. Snyggt. Och 1 kilometer. Bra axel, du behöver inte gå längre fram. Oavsett vem som går så behöver du inte bry dig, utan du sparar dig. Perfekt Tobbe, du sitter också helt rätt. Ja, det är inte till min fördel att det är burrito stekt. Nej. Du behöver inte tänka så här, du kommer inte vara hungrig efteråt. Nej, nej. Definitivt inte. Kommer du nog gå på rätt så bra tryck här uppe över backen, uppe över bron. För folk vill ju se vad de kan göra. Även om ett kort race finns ju alltid några som vill göra, försöka med någonting. Den som är en troligtvis vinnarfavorit här är ju Kading, Johannes. Och B är på väg upp över samma bro som ni har passerat precis. Sjukt. Ja, det är stabilt, bara ligg med. Ja, nu är det inte så länge kvar, det är bara 2 kilometer kvar. Knappt 1,5.
för A-klungan. Mycket bra placerat båda. Kommer inte vara någon som kommer göra någonting här nu, utan nu kommer de bara hålla hög fart och sen så blir det rycket i. För är det någon som går nu så kommer det bara tempo töjas i klungan, det vet de om. För de är så pass swift smarta. Ja, 1500 var hemska. Jag fick typ Britus på mig. Sen följde jag bak, fick Britus. Spurta fram, fick Britus där. Kom inte undan. Det är 1,5 kilometer. Det var typ en burrito i klungan och den låg alltid bredvid mig. Jag kan säga att de hade planerat det. Så fort ni ser Robin så slänger burrito. Den här rosa jäveln. Ja. Yes, då laddar vi för backen. Nu börjar de trycka burritos, det var jävligt tidigt. Vissa trycker på redan här nu, det är de som har. Så bygg fart, kom igen. Nu hänger ni på. För nu går backen, nu går de första hårt. Och det är ungefär 60 burritos. Roy Arch trycker på 11 watt i topp. Lite väl tidigt. Han jagas Jödesen. Han kommer inte hålla hela vägen. Det blir amerikansk seger. Vad fan hände? Jag har stoppat helt. Jag är bara helt mycket 24 meter från. Ja. Alltså, 67 meter från mål. Nej, helvete. Tjena, Axel. Det är konstigt. Bra, bra hela vägen nu. Bygger ett fart hela vägen. Spurt. Kom igen, hela vägen Robin, hela vägen.